Hej allihopa! Innan jag sätter igång och pratar om dagens mascara så vill jag bara säga att jag tycker det är jättekul att det har kommit så många nya prenumeranter. Det var en tjej här på YouTube vid namn Felicia Bergström, tror jag att hon heter, som nämnde mig i en av hennes videos, och sen dess har det bara ramlat in massa nya prenumeranter, och jag tror att det snart är uppe i 200 stycken. Så jag vill bara säga att jag tycker det är jätteroligt att ni har kommit hit, och jag hoppas att ni tycker om mina videos och att ni ger förslag ifall ni kommer på några videor som ni vill se, så ska jag absolut försöka göra dem. Sen vill jag också berätta att jag lämnade in min kamera på lagning förra veckan, och så fick jag veta att förmodligen var minneskortet som det var fel på. Ni kanske vet att jag har haft problem med ljudet på vissa videos, men förhoppningsvis så ska det inte vara ett problem längre. Men nu till dagens video. Det är ju mascara måndag igen, vilket betyder att jag ska recensera en mascara, och då valde jag idag att recensera Multilash mascara från Makeup Store, som ser ut så här. Jag tycker förpackningen är hur fin som helst, den ser väldigt lyxig ut och den är väldigt snygg helt enkelt. Borsten på den här mascaran ser ut så här, den är ganska liten och smal, och ja. Annars är den väl inte så där jättespeciell, men så ser den i alla fall ut. Och det var en vecka sedan som jag fick hem den här mascaran nu, så jag har använt den varje dag sedan dess så att jag skulle kunna ge en ordentlig recension och kunna testa den ordentligt. Och jag gillar verkligen den här mascaran. Den ger väldigt mycket längd och man kan även bygga upp en del volym utan att klumpa sig. Så den ger ett superfint resultat. Tack vare den smala lilla borsten så tycker jag faktiskt även att den funkar väldigt bra på underfransarna. Och om ni har sett mina tidigare videos så vet ni att jag inte använder direkt någon annan mascara än min Bottom Lash mascara just till underfransarna. Men den här har jag faktiskt använt hela veckan till underfransarna också, utan några större problem. Så den har funkat superbra till det också. Det enda negativa som jag märkt är att den ett par gånger har smulat pytte lite under ögat. Det har inte varit varje dag och det har varit väldigt lite, så det är inget så här större problem. Det har liksom bara varit att pilla bort eller dra bort. Men det kan ändå vara bra att säga kanske. Och den är lätt att tvätta av och den har liksom hållit bra annars eller i övrigt. Och ja, jag har väl egentligen inget direkt negativt att säga om mascaran. Jag är verkligen supernöjd med den, och som sagt, jag har använt den varje dag sedan jag fick hem den förra veckan. Så tummen upp för den. Jag tror att den ligger på ungefär 140 kronor eller 145 kronor eller något, vilket inte är jättefarligt för mascara. Jag tycker att de flesta ligger på runt det priset. Och ja, det är en superbra vardagsmascara, och eftersom man även kan bygga upp lite volym utan att det klumpar sig, så tycker jag att även att den funkar till fest faktiskt. Så ja, jag lägger in en video nu så ni får se när jag applicerar mascaran, och så hörs vi efter det. Så det var alltså mina tankar kring Multilash mascara från Makeup Store. Jag rekommenderar absolut den här mascaran. Jag är jättenöjd med den. Och jag ser fram emot att fortsätta använda den. Så det var allting som jag hade att säga idag. Så ni får ha det så jättebra, och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!